Välkomna till Partille Cup 2023! Okej, Partille Cup dag 1 och nu ska vi möta Ankaret. Så vi får se hur det blir. Och sen ska vi kolla hur det blir för det andra lagets match. Ja, klockan är 08.14. Och vi ska kolla killarna nu som spelar i Kviberg. De möter RIK. Och sen ska vi möta något Steve typ. Steve på Heden klockan 14.25. Så tagg i! De är också på Kviberg. Men de spelar när just för de kommer, har de kommit redan? När vi har samling då ska de spela. Ja, de spelar 13.25. Ja, och de möter Ankaret. HK Ankaret. De är röda. Ja, så vi ses snart. Hejdå! Filmar! Kolla vi på killarna. De var RIK. Hejdå. Okej, nu vi har kollat killarna och de vann. Nej, vi kollar killarna och de vann. Sen kollar vi på Täby och sen Jeppe, alltså hennes lillebror. Eller lillebrorsa. Och de vann också. Och nu kollar, och vi, nu kollar vi på killarna igen och det är jättekallt. Ja. Och sen ska vi åka till Heden och spela. Det börjar regna nu. Vi ska kolla en till match med Jeppe och sen åker vi till Heden. Och sen har vi match mot Öarna 14.25. Vad var det de hette? Stiff. Och sen mot Virus. Eller SD. Ja. Så kom och kolla! Ja. Okej, nu har vi kollat killarna och de vann. Så att de har spelat två matcher idag. Och, det var och de vann båda. Så det var ju bra. För vi är äkta supporters. Och sen kollade vi lite på Täby. Vi valde att gå in. Emma och Oliva sitter kvar och kollar. Och heja jättemycket. Det blev jättekallt. Ja. Och regna. Ja. Så nu ska vi in i Sävlinge. Yes. Och kolla han. Ja. Hej Charlie. Ja, nu ska vi till Heden. Klockan är 12.06 och vi spelar 14.25. Så typ om 2.25. Ja, nu ska vi vara killarna. Nej, de kommer inte vilja vara om. Nu har vi käkat igår för att vi ska... Jag med! Va? Fast det är med där borta. Vi är kvar. Ja, nu sitter vi och väntar på att vår match ska börja. Åh, oh, kolla Fixen! Han spelar någonting. Jag har redan kollat Fixen. Fan, är väldigt rolig. Så börjar sen. Vi ska gå till Sixten. Ja. Ha? Hej. Här är Valle och allt. Ja, de har hummel. Här är som på. Och jag får en. Snälla, en. Den var lite varm. Oj. Är det med då? Ja, nu ska vi kanske gå och spela lite. Ja, de är hummel. Ja, hej då. Nu, vilka mötte vi? Stift.
60 och vi vann med 15. Vad vann vi med? 15-6 och vi vann med 15-6. Eller något sånt. Det började redan precis typ när matchen var slut. Vi hade bra väder till slutet av matchen. Ja. Okej, nu har vi spelat två matcher. Den första förlorar vi med 9-6 sim. Fast den andra vann vi med typ 11 eller 12-5. Så det är bra. Och vi kommer spela imorgon. Nu ska vi Vem upp. Hej! Vi har vunnit mot Stiff! Och nu ska vi ta vi rum. Nej, vi ska snart. Jo. Vi ska bryta i minuter. Ska jag bryta i skorna? Ja, vi glömde säga igår, men vi vann med en boll. Vi var jättedåliga. Ja. Ja. Och det var så jättejämnt. Ja, men vi lägger först med bollen med på lärt också. Ja. Och nu ska vi till Erbacka och sen ska vi åka till Heden. Ja, de är nog till Erbacka. Vi ska hem till mig. Och sen ska vi till Heden och kolla matcher. Yep. Och sen har vi match typ 15:30. Nej, det är 5:05. 5:17:45. Ja. Hej, vi ska till Hjalmar och sen ska vi byta till en buss. Såg hur du handlade, vi såg hur du sprang med tårar på synden. Kjellen, nu tittar vi på tärnen, men ja. Nu har man anfallet, är det god? Bra Elvira! De möter något typ Nej, något Germany, Tyskland. Deutsch. Så sen har vi match. Ja, för du ska kolla på några matcher emellan. Men vi har match mot Fjällhammer. Nej. Ja. Jag får lyfta dig nu. Vad gör de för konstig väg? Vart är alla andra? Hela vår lag är förutom. Jag kör in på chili cheese. Emma vill ha chili cheese. Där är Lidl. Eller ser man Lidl? Nej, skojar jag bara. Alltså, vi älskar Göteborgs värld. Men Algonke fick också. Det är mycket bättre. Ja, nu. Varför ska vi gå till Algonke? Nej, för tjej. Malidia. Nej, inte jag heller, men sen. Men håller vi en cheeseburger? Ja, men vi käkar donken sen. Nej, det vill jag ha en cheeseburger. Efter Täby kan vi titta, kan vi käka donken. Eller så gör vi det. Nu är bara, nu går vi. Nu drar vi. Ja! Vi är inte så bra för det här. Woo! Lea. Är hon som gör alla kantmål. Här är hon. Ja. Här är hon som också gör kantmål. Högerkant. Jävla och hållt va? Nu ska vi in på 7-Eleven. 7-Eleven! Hur luktar det? We are in 7-Eleven. Nej, jag tycker det är skumt här inne. Mål. Ja, Lydia är ju också mål på, vad heter det? Vad brukar det vara? Eller där jag olika. Men vi ska gå till donken. Det var jätteäckligt. Eller där jag gjorde mål senare. Ja. Här är hon som är våra försvarsspelare. Lydia Eder! Och här är hon som också är i linje. Försvarsspelare, de ligger brottas. Vi får inte vara utsläckta i linje också. Världens längsta linje. Men skärp Lydia. En väldigt bra linje. Här är en väldigt bra målvakt. Här är väldigt bra högerna som bara boom, boom, boom. Ja. Du skräcker! Så nu ska jag, förlåt, jag är vänsterkant och mitt. Ja, men förlåt att vi filmar så här. Det är Ellis fel. Nej, Olivia är också alltid det. Hon gjorde det förra gången. Så förlåt. Jag har ju gått högerkant. Ja, okej, kolla här. Nu ska vi stanna, Jan. Nu ska vi se hur långt vi tar innan de märker det. Nej. Hej polisen. Ja, men så nu ska vi gå någonstans. Vi ska till McKenna. Ja, Emma är glad. Vi ska damma dog. Emma, kan du sluta köra damm? Jag sa, hallå. Ja, jag menar Synsambolaget. Ja. Jag sa Synsambolaget. Det är Synsambolaget. Vi stannar och ser hur långt vi tar den här vägen. Stanna då. Kom. Vi ser hur länge vi tar innan vi
verkar inte bry sig om oss. Nu märktes Stina. Fan, Stina, vänta. Lina, du är för långt bort. Är för långt bort? Ja, eller gör något i kameran. Oj, hej kameran. Nu, vad tycker ni om våra partille? Åh, oh, jävlar. Kom, vad tycker ni om våra partille? Det är jättehalt här verkligen. Jättehalt här verkligen. Nej, ligg, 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 ligg. Vi kommer. Nu har Lea truttnat. Jävlar. Ja. Okej. Oj, Lea. Gandhi krubbiner. Nu ska vi damma donken. Inte jag. Jag inte jag heller. Vi ska också käka hans redan. Göra artistiker i link. Ja, måste se vad det var här. Ja, vi har bord. Jalla, vi tar ett bord. We are going to take a table with chairs so we can sit on. Oh, here is very much people. I don't know if we get plants. Nej, du kan. If we get plants. Vilket är länge sedan. Ja. Nilly, väldigt fina ben. Filma på dina ben. Vad är det då som... Jo, kolla, de har en hiss här. Så typ kan Masa komma upp med oss. Här satt jag förra gången. Ja. Nej, nu vill du baga dem. Har det gått? Det är då vill du. Nu ska jag beställa dricka. Ja. Vad gör vi? Äter. Oj, Olivia. Nej. Har du något att måla? Jag har inget. Vi ska måla så här. Det har försvunnit, men... Hi, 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 you very small yeah. Child. No, no. Fuck you guys. Hello. Say hi to the boss. We ate sweet. Hello. What's up? What's up, bro? Okej, Partille Cup dag 2 och vi har precis spelat match. Vi förlorade 5-4 tror jag mot något norskt lag. Och vi ska spela snart mot något danskt lag tror jag. Ja. Och vi får se vad som händer då. Ja, nu ska vi gå och ta gratis bars. Ja, och sen ska vi hitta något lag att kolla på. Här är det. Den här är jättegod. Ja, fantastiskt. Ska vi? Okej, vi har spelat andra matchen och det blev lika 7-7 mot vem var det? Ja, jag kan kolla. Danskar. Danskar. De var jättekonstiga. De och typ nu ska vi kolla på laget. Nu kollar vi på deras. Står 4-2. Vi får kolla på laget. På laget. Vi är på väg. Ja, vi kollar på lag 1 match. Och de är där borta. Och ja, det blev 10-10. Det blev lika. De är där borta och har samling nu. Nu ska vi kolla. Och spelar de i en 18-45 nästa match. Ja, vi ska kolla på deras andra match och se hur det blir. Nu kollar vi på lag 1 match. Nej, nej, nej. Kolla matchen. Vi kollar på lag 1 match. Så, ja. Okej, dag 3 av Partille Cup och nu ska vi möta Aranäs och vi ska se hur det går. Ja, vi ska möta Aranäs och vi får se hur det går. Nu är vi typ här vid någon Mario-grej. Yeah. Och vi vill säga dit på matchen igår. Vi vann med typ 17-7. Ja. Och vi ska möta RIK om en och en halv. Vi ska möta RIK 12:40 och den är 11:33. Yeah.
Okej? Vi vann vi mot RIK. Och vi är etta i gruppen och klara för avslutsspel. Vi vann med 13-6. Nej, 13-7. Nej, 13-7. Ja. Och ja. Så. Vi måste vara här. Och nu ska vi till Donken. Ja. Bobis. För det är götta. Nu ska vi damma de här. Ja, damma för helvete. Vad tyckte ni? Har ni sagt vad ni tycker om matchen? Vad tycker ni om matchen till Rahima? Vad tycker du om i mål? Kunde vi gjort något bättre? Vi kan inte filma när vi gör det. Vi ska filma Olivia. Ja, vad tycker ni? Kunde vi gjort något bättre? Ja, tycker du försvaret var bra? Ja, bra. Ja, alltså vi snackar väldigt mycket tycker jag väl det. Jävligt bra. Vänta, hör man sån här. Så. Bye. Bye bye. Okej, nu ska vi testa. Kan vi jag har ju nej, det kommer fan att fungera sig. Jag får ta på sen. Det måste bli lite mjukt. Men Men den är ju stenhård. Den är ju sket hård. Ni får vänta i tills sen. Lite bara för att det ska. Okej, nu testar vi. Oj ja. Det är jättegod. Babis. Jag kan ju inte. Det är glass. Men det är ju då. Men det går alltså. Vi väntar lite. Det var jättegod. Ja. Det fastnar i min tand. Ja, men så här. Vad gör du? Jag får 8 av 10 nej. Den får men det är stenhård. Ni har inte kommit till glassen här. Nej, för den är fan stenhård. Jo, den får 8 eller 7. Jag smakade den innan, jag vet vad den smakar. 8, 7 och 10. Jag vet inte vad de smakar. Aj, jo, nu gör du. Ja. Nu är vi i vloggen. Nu ska vi spela Nintendo. Ja. Vad får jag också säga att heter Mushi? Det vet jag att det finns samma sak. Jaha. Men det var ju inte glatt. Ja, nu ska vi spela i alla fall. Nu kollar vi på herrarna som möter Sävehof. Går inte. Ja. Och sen ska damerna spela. Alltså, vilka möter damerna? Ja, vi vet inte. Hej, vi är på Jäger. Och vi har matchen under i 14-20. Vi ska spela 3. Det är 16 i final. Vi kommer inte i gruppen. Etta i gruppen, gruppen ja. Hur har det gått för kuppen? Det har gått grejt. Vi har vunnit alla matcher. Nej. 2 av 5. Vi är ett avslutspel. Ja, men det är ändå bra kämpa. Vi är etta, skulle vi säga det. Vi är grupp etta. Ja, men vad är bäst? Är Sverige eller Norge? Som rakt, Norge. Varför det? Det är lite dyrt. Varför det? Sverige är mycket fel med Sverige. Vad betyder det? Kriminalitet. Ja. Men, ja. Gillar ni Marcus Martinus? Nej. Jag tycker Sverige är bättre från tävlar. I Sverige. Ja. Vad tycker du om Sveriges väder? Var idag, men inte igår.
Det regner mye. Et sværord på norske. Slutt, kanskje? Hei da! Gi meg faen! Nu är vi på väg tillbaks från Donken. Och vi ska spela. Eller det har vi redan sagt, vi ska vara inte kyss. Jag har inte tippat våra tår. Ja, för vi har skad från fotboll. Och nu ska vi tillbaks och leta efter Emmas tofflar för den här försörjning. Ja, sen ska vi möta ett lag från. Det sa jag. Igen. Ja. Och de är typ skitbra för det. Ja, men nej, vi är bättre. Ja, så nu går vi tillbaka och letar efter Emma och Soffla och sen ny match. Vart är högtalaren? När börjar matchen? Halv sex. Halv sex, ja. Det är samling om en timme. Ja. Bye. Nej, lite mindre en timme. Vad är det? Klockan är 9, vi har varit här sedan typ 8. Och då ska spela Ellis på att spela final. Så nu ska vi kolla på den. Ja, och vi åkte ut igår med Tjeckien. Men det var så här först sadden. De fick straff på sadden. Ja, och sen förlorade vi med 19-18. Det var så. Jag trodde att det var guldbollen. Guldbollen! Get in arena 2, category boys 10. Please welcome the two teams. There for race in this final boys category 10, big hand Antonio Costas, Salazar, and Miguel Pesnilla Gallo. Tro när du vinner
himlen så fort. Då är din mamma gubben. Ja, nu ska vi kolla på när Nelly fyttrar på brons. Och Jeppe förlorar för att de fick silver tyvärr. Ja, det var salladen. Och ja, de andra har käkat på donken. Sen ska vi och Nelly ska käka sushi eller någonting. För vi vill inte ha donken idag igen. Så att, ja. Det är mina systrar det.